Okej, hallå igen. Välkommen till avsnitt 4 av Outlast. Vi ska börja med att ta en liten snabb genrep på vad som hände i förra avsnittet. Han står där. Alltså man ser fötterna. Jävlar dess. Okej, ta mig. Bort. Skit. Aj, han typ fula tänder och skit. Okej, nu är jag på ljudet igen. Hehe. Vad är väl laggar? Ja. Vad har Fredrik gjort? Ja, allting verkar så bra ut så får bara leva med det. Okej. Är det där en tallrik eller vad är det? Typ en omelett? Ja. Distraktioner. Oops. Filma allt. Någonting som blinkar. Batterier. Nej. Vad var det jag skulle göra förresten? Fine. Ja, just det. Martin! Yeah! Ska hitta honom. Okej. Någonting här? Nej. Det var det här. Vad är det för något? Jag är distraherad. Så jag ska sänka ljudet så det inte är så högt när det väl händer något. Är det så sant? Är det så lätt? I call bullshit. Okej. Yeah! Vi kollar här först. Ja, det fungerar inte. Oh! Confidential. Bam. Och jag tänker inte läsa högt för det fungerar inte så bra. Jag är inte så bra på det. Okej. Jag förstår inte riktigt vad som händer. Special Research Bluebird. Can we guarantee total amnesia under all conditions? Can we alter a person's personality? How long will it hold? What are the full details on a sleep-inducing machine? Droger. Hallå? Never heard of drugs. Okej, här var det låst. Undrar om man kan... man kunde öppna. Nice. Jag stänger efter mig. Så, batteri. Yes. Ge mig. Okej. Spindelnät. Mysigt för spindeln. Inte för mig. Okej. Jag anar oråd av att gå ut. Men Martin väntar på mig. Look for Father Martin. Jag måste. Det är bara lightning överallt. Undrar vart han är. Jag kan ju lika gärna springa in i en vägg när som helst känner jag. Ser ingenting. Jag springer till ljuset. Kan inte hoppa över här. Tror jag inte ska springa så mycket. Jo, varför inte? Här. Kanske det finns något. How alive are you? Very alive. Hopes to stay that way. Thank you very much. Det är låst. Vad trevligt. Man kan inte hoppa över. Tråkigt. Undrar om man kan... Nej, okej. Det är låst där också. Så himla turist.
det är någonting här. Documents. Okay. I don't even know your name, but I came to think of you as one of my blood. My Paul. Jag är ingen Paul. I hope you don't mind, and I hope you don't indulge the vanity of self-pity, the fear that your suffering is more than others. We all must endure this, and you are nearly done. There's no way to heaven, but only by the cross. Okay. And every man needs another to help drive the nails in. I am here for you. I am waiting ahead. Han kanske har mina fingrar. Nice. Jag är din Paul. Give me my fingers, and I shall give you my love. Eller något. En stuga. Eller om någon är här inne. Nope. Någonting säger mig nej. Kan jag inte öppna den? Okej. Okej. Inventory. The key access to the maintenance shed. Alltså mitt hjärta just nu, jag bara känner varenda slag så här. Hallå? Jag hör bara massa... Jag vill inte vara med dem. The maintenance shed, yes. Okej. Fan är det där? The fuck är det där? Och min puls, alltså shit. Det där är det jävla spöket jag har tänkt på. Vad han skrämde mig. Jag visste att det fanns något spöke som bara skulle komma när som helst. Jag minns inte, eller jag visste inte när, men tydligen nu. Dumma spöke. Det låter som man typ gnisslar sina skor. Det är typ så här gummi mot gummi effekt. Nej, det är bara Miles som går upp för en trestege. Never heard of a trestege before. Alltså, hur gör Martin? Vad gör Martin här? Egentligen. Vad är logiken bakom det här, Miles? Vad är den? Okej, här kan man gå åt sidan, eller? Okej, gå runt. Så. Hur långt bort är det? Okej. Sådär. Försöker spara på batterierna så mycket som jag kan. Jaha, hur ska jag... Jaha, det här är så här avgränsat område så då kan jag bara hoppa ner. För hit kunde jag inte komma förut. Nice. Om jag hoppar ner här, hejsan. Mannen. Här var det låst. Kan du ge mig nyckeln? Nej, okej, just det, du är död. Hur? För jag hoppas verkligen inte att det var det där himla spöket. För det känns inte så lätt att komma därifrån från honom. Han bara, nej, så kommer man rakt emot det. Man bara, nej. Är det där Martin? Jag tror det är Martin. Nej, okej, det var bara en lykta. Är det där du? Han lever! Fast det är inte så bra tror jag i hans tillstånd. Men han lever. Det är någonting. Good for him. Jag har också sett det.
I feel you man, I feel you. Mhm. Ja, de är överallt. Hej. Tvångströja och allting. Trevligt. Något. Ha. Bleed for me. Bleed for me. Ja. Han lät typ lite så här sur. Bara. Ja. Och lite batteri. Och musiken bara stegrar så jag tänker ladda om dem. Och jag försökte få musiken att fungera också. Det var typ svårt. Jag kunde inte få igång det, tyvärr. Alltså vart ska jag just nu? Härifrån kom jag va? Eller? Nej, det gjorde jag inte. Kan jag hoppa här? Nej. Ja, nu. Så ja. Hello. Hej, hej. Han såg inte mig. Hoppa, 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 hoppa. Bitch! Du fick ingen mat igen. För jag är för snabb för dig. Gristryne. Du är rädd jag är för honom. Helt ärligt, han tar mig varje dag. I bussen. Nej, inte i bussen, men ja. Han skulle lika gärna kunna göra det. Han är så himla hjälplös mot just honom. Eller det är man typ tydlig mot allt, för Miles kan ingenting, han kan bara parkour. Kan det Oscar igen så skulle det vara fett nice. Och Oscar! Jag tänkte kolla ifall det är någonting längre fram som jag kanske kan hoppa till. Så jag slipper hoppa ner till grismannen av gris. Nej, okej. Grismannen av gris, här kommer jag. Aj, Miles, du är dum. Som hoppar så högt. Det var inte jag som kontrollerade dig. Nej. What you talking about? Undrar om jag ska upp hit, kanske. Nej, det var låst. Vart är jag på väg? Åh, härifrån! Spring, spring, spring. Han är rakt efter mig. Ah, det var vägg. Ah, ah. Vart är grejen man kan springa upp i? Vart ska jag? Jag kan kolla. Oj, nu, det var fel knapp. Okej, Miles, är du typ trött eller? Jag trodde han inte kunde bli trött. Den outtröttliga blev trött. Han bara, nej, jag orkar inte med. Jag är i buskarna, jag är i buskarna. Jag tror jag jukar honom eller någonting. Hit in ska jag nu. Alltså... Okej, så jag antar att Miles antar... Vet du det? Att Martin är där, men varför? Nej, okej, dit skulle man inte. Hallå? Hallå? Du bara knackade. Jag bara, va? Här är typ halvlyst. Ska man upp hit eller? Ja, det verkar som det. Nice. Ja, det laggar. Men det är okej. Alltså, fader Martin, vad gör du där? Okej. Zon. Zon. Okej, men hur kommer jag dit? Use the upper floors to reach Fader Martin. Fader Abraham. Fader Abraham. 4 söner hade inte Abraham. Hade han säkert, jag vet inte. Alltså, är det där griskillen där borta? Hallå? Det typ knackade men inget mer. Hit ska jag tänker bara fortsätta springa. Vem var det?
Och jag vill ha mer batterier, typ nu. Ifall jag ska överleva det här. Så kräver jag det. Okej, han skrev någonting. The sounds in the machine, like the sounds in my head when the wall rider appeared. I blink and I see static. Something else. Something oily and dark descending behind my eyelids. Watching me with organs I can't imagine. But the sound is coming from the machine too, from inside the walls. I know that sound. Okej, är jag typ infekterad eller vadå? Yeah, spread the virus. Snälla batterier här. Nej, okej, skit i det. Nej. Här var det låst. Jag vet inte varför de låste alla dörrar. Okej, kanske för att typ hålla ute monstren. Men, hallå? Jag kommer med vänliga avsikter. Hallå? Hej! Okej, det var ingen där. Nice. Hallå! Okej, det var ingen där heller. Såg det blinka? Yes! Batteri. Finns det fler? Det måste finnas fler. Annars blir inte jag glad. Jag har varit så jävla rädd för hans hand. Hallå? Alltså jag är så himla lost just nu, kan jag säga. Här stänger jag. Kanske finns någon på toorna, snälla. Jag behöver batterier. Ögonen böms. Vad man nu säger. Nej, ingenting här. Och det är slut på batteri snart. Ja, okej. Batteri, tror jag. Yes. Finders keepers. Tror ingen annan vill ha dem. Förutom Miles. Jag vet inte varför det ligger så himla mycket batterier på random ställen. Just bara ett batteri liksom. Bara. Hej. Jag tänker bara säga hej. Du kan inte öppna en dörr, va? Hej. Du var fin. Kallar dig Kalle. Yeah, gungstol, yeah. Eller rullstol eller vad man ska säga. Jag tänker bara... Okej. Det är mycket tid. Härligt, 10 minuter kvar av fasa. Jag tror jag kommer göra från och med nu en episod i taget så att jag inte typ dör. Yes, batteri. Min. Ta upp det. Plocka. Miles. Kom igen då, Miles. Yes. Så jävla dålig. Han typ kröp runt det. I don't know. Och jävlar så har det varit lyst. Just, lite lyst. Varför ska jag ner hit? Jag skulle till uppervåningarna. Nej, jag ska upp. Här är en hiss eller? Ja, hissen är kanske nere. Ja, okej. Logic. Var det inte den hissen som typ doktorn bara nja och förstörde? Fan vad douche. Ja, jag minns inte. Eller jag minns ju att han förstörde en hiss, men jag vet inte om det var den hissen. Hallå, jag går längs kanterna så ingenting dödar mig. Eller hur? Confidential. Jag ska läsa. Sådär. Joint Intelligence. Nazi War Crimes Disclosure Act. A. The first. Paperclip. Provides a means of obtaining services of foreign specialists for specific assignments within the technical services of the Departments of Army, Navy and Air Force. B.
projects 63 is primarily a denial program with the utilization as a desirable feature. The aim of this program is to secure employment in the United States of certain preeminent German and Australian specialists, thus denying their services to potential enemies. Document number 8 of 186. Shit. Okay. That's cool. Vad gör jag här nere? Egentligen. Vad gör jag här nere? Kompis? Okej, jag låter honom vara, tror jag. Man vet aldrig. Sen nu kommer den efter mig bara. Sluta. Vart ska jag? Oops, oj, nu gjorde jag något. Use the upper floors to reach Father Martin. Men jag försöker. Det går inte så bra. Här kan jag inte öppna, eller? Nej. Här är varit. Ja, men vad gör jag här? Aha. Är dö. Oh. Jump of hope. Nej, okej. Jag får hitta på ett annat ord för den hoppet. Det hoppet. Okej, så att jag ser. Och hopp. Yes! Om jag bara sa hopp så gick det mycket bättre. Det är lite mysigt med ljus. Undrar vad det är för tecken. Det är ett kors. För då kommer man... Just det är Fader Martins typ lya eller vadå? Okej. Jag vet inte varför, men jag håller typ alltid in shift sen utomhus. Jag har typ hållit in den sen utomhus. Hallå? Ingenting där i mörkret. Ingenting här i mörkret. Awesome. Hörde jag någonting? Nej. Men jag vet att man kan gömma sig där nu. Och det tänker jag ta fullt. Åh, det är Martin. Vad sa han? Vad sa han? Nej, Martin, kom tillbaka. Låt mig kolla på dig. Ja. Han lämnar mig. Hard lover. Heartbreaker. Lovemaker, heartbreaker. Hold. Vänta, va? To close. Jag trodde jag fick open först. Ja, det var den här. Tada! Jag tror jag stänger en av dem. Ja, det behöver inte vara så vild. Eller... Vad går jag på? Ja. Det var träplankor. Hopp. Majs, du ska ju kunna sånt här. Kom igen nu. Kan inte han köra åt mig? Jag litar inte på det här rummet. Jag litar inte på något rum egentligen, så jag ska inte säga något. Det är nyckeln! Needs 3 fuses. Åh, jippie. Jag kommer säkert älska att ta dem. Här finns ett skåp, det är bra att veta. Här finns en dörr som man kan stänga. Okej, rakt fram. Okej. Hej, du kommer hoppa på mig, eller hur? Alltså jag lovar ifall du gör det. Jag ska bara ta det här batteriet. Det är mitt batteri, okej? Mitt. Inte ditt. Bra. Sorted. Oh. Äntligen! Äntligen! Yes! Hej.
Det var någon som jag inte ville möta riktigt. Kommer han efter mig? Boom. Och han är där. Nej, han är där. Okej. Ladda om. Mitt i mörkret när någon håller jagar dig, kanske. Okej, jag går till här hållet först. Okej, det var avstängt. Never mind. Jag får juka honom på något sätt. För jag är inte rädd för dem där. Okej, då är jag kanske. Lite grann. När de kommer från ingenstans, då är det. Annars är det typ okej. Stäng här och så tryck för. Jag ser typ ingenting, men det är okej. Vart är jag på väg? Vart är jag på väg? Var ska jag in? Gömma mig här. Bästa gömstället ever. Invite the wallrider. Jag vill inte. Kom han in eller slutade han? Det är ju frågan. Jag som så här lutar mig så här nu. Sådär. Okej, jag tror jag inte kom in. Eller? Nej, ingen aning. Han får komma och ta mig ifall han vill det. Ska jag zooma ut så jag kanske ser något när jag springer. Nope, han kom inte in. För jag puttar, för jag är Miles. Är det bättre? Japp. Okej, vad är det här? Invite the wallrider. Jag vet inte vem det är, jag kan inte. Du får ringa. Pick up the fuse for the laundry chute. Okej, vad kan skada mig här? Alltså, jag lovar, vänta. Det kommer falla ner något där. Bara hej. Säg med larv eller något. Och bara hej, hej. För vad är du? Det är min fuse, men ja. Min. Du ska bara ut härifrån. Det är... Säga någonting. Nej. Vi får hoppas. Annars är det bara att springa omkring och bli lite slagen. För Majs klarar alla slag förutom av en doktor. Då blir han typ drunk. Drunk? Jaha, okej, måste jag putta den lite mer eller? Jag förstår inte varför. Jag trodde först att dörren var typ förstörd så att jag inte kunde använda den. Jag bara, really? Springer förbi här, det är lugnt. Det är okej, alla är okej med det. Typ, han kramar sig själv. Eller något, jag vet inte. Han är okej med det. Pray for revelation. Hur mår du? Han typ skakar. Jag vet inte, han verkar fundersam. Okej, jag ska bara ta den här så får du fortsätta tänka på ditt liv. Går det bra eller? Ja, okej, du kan gå dit. Sluta. Jag stänger här så får du tänka vidare. Kör vi! Woohoo! 2 fuses, jag är rätt så nöjd ändå. Med vad jag har lyckats med. Hej, hej, jag ska bara förbi... hej, förlåt. Förlåt för att jag intränger på ditt privatrum. Jag ska bara in hit, så hej då. Nope, du vet inte vad jag är där. Hej. Sluta. Sluta. Nej, vad? Okej, nu är larmet, men stäng. Spring. Shh, larm. Shh. Jag försöker gömma mig. Shh. Hej då. Jag ska bara hitta ett gömställe, så här under. Tack för mig. Eller nej, vet du vad? Vi kör ett långt avsnitt idag. När jag hittar alla fuses, då avslutar vi. Specialavsnitt idag. Långt. Yeah. Okej, jag måste ladda om batterierna. Helt klart. Sådär. Nu blir det strålkastare.
Hallå? Är du fortfarande kvar här? I don't want any trouble, I just want to be friend. Why you have to be mad? Okej. Jag lovar att sista är typ hitåt, tror jag. Skulle gissa det. Alltså det är som så konstigt att se på det här sättet. För det är som så här svårt att urskilja vad allting är för någonting. Tycker jag i alla fall. Okej, det är bara massa ljus. Kanske fjusen är i närheten, för tydligen är det bara runt ljus. Här är farbror Martins lya dock. Så man kan ju inte klaga. Trots att jag gör det. Ja, jag låser. Det är typ skrapa så här järnskrap så här, från tunga. Det låter att det är tungt i alla fall. Okej. Lite till. Säkerhetsskull. Det ser bra ut. Okej. Vart ska jag vara? Drive in the nails. Det... Vad hette han? Paul. Jag är din Paul. Jag har kommit för att ta den här. Och dra in... Och trycka in nålarna. Eller jag menar... naglarna. Ja. Det lät som någon viskade utanför. Jag gömmer mig här under och så typ väntar jag ett tag. Jag kanske inte borde ha gjort det där med skåpet den här gången. För det kanske kommer in och då kan jag gömma mig under typ en dörr. Jag menar säng. Tills, ja. Nu har jag en känsla av att någon väntar på mig. Och vill ha mig. Nej, okej. Det är helt okej med mig. Ifall det är ingen som tänker ta mig. Det tänkte någon ta mig. Nej, ser han inte mig eller vadå? Hej! Då. Så himla ägd. Jag typ såhär. Han bara, där är han. Så direkt jag bara, nope. Sen är jag borta som vinden. Som molnen. Han ser inte mig nu. Ser du? You think I'm stupid, don't you? Pretty much. Kolla nu. Ifall han går lite till. So sleep. Åh, så jävla ägd. Jag bara försvann. I did my magic. Oh shit. Så jävla ägd. Han är där. Han kan inte ta mig. Han vet inte vart jag är. För jag är för sneaky. Ifall han kommer tillbaka en gång till. Jag hör honom inte. Man vet aldrig. Ja, ladda om batterierna när jag ändå håller på. Vänta. När jag tagit den där nyckeln, då är det när det säger saving, för då kan jag stänga av och börja om det jag var. Egentligen varför är jag ens rädd för honom? Jag kan bara springa förbi honom. Det är inte så att han typ greppar mig och sliter av med huvudet som är piggy. Ja, klampa högre, Miles, snälla. Shutok. Sen tar jag den här. Ge mig. Nej! Saving, okej. Dang it. Varför ska du falla ner i din dumma kropp? Det var ju bara galler. Ja. Tack för att ni kollade. Och ja, ses nästa avsnitt. Hej då!